Då ska vi se då. Nu är det dags för en liten kurs i hur man virkar luftmaskor. Jag tänker använda mig av Lovikagarn och en virknål. Och jag väljer att använda virknål nummer 8. Det betyder 8 mm, alltså den är 8 mm tjock den här. Och det är lite viktigt att man får med sig garnet helt och hållet här bakanför tungan eller kroken här. Så då kan man matcha så här. Och den här virknålen är ju lite stor för det här garnet. Men på andra sidan, när man lär sig att virka så kanske man behöver ha lite extra stor krok för att få med sig garnet ordentligt. Nu ska vi se. Man börjar med en löpögla. Då brukar jag göra så här. Jag tar garnet, den här startänden. Den lägger jag in här mellan tummen och lillfingret. Och sen tar jag garnet över fingrarna. Och hit upp. Och så flyttar jag tummen till krysset där. Och håller i där. Sen vänder jag handen. Så sticker jag in det här garnet under där. Så här. Så det blir en ögla. Sen tar jag ut fingrarna. Och så håller jag i de här två. Garnet som går till nystanet. Och den lilla änden. Så håller jag i den så här. Och så drar jag åt. Då blir det en ögla här. I den öglan stoppar jag sen i min virknål. Och så drar jag åt. Så. Och så tänkte jag göra det här för högerhänta nu. Eller för dem som tycker om att ha virknålen i höger hand. Det är inte säkert att alla högerhänta tycker om att ha det. Nämligen en del högerhänta vill ha den i vänster. Man får välja själv. Så här gör man. Den här tråden, den lilla tråden, den har man emot sig, emot magen. Och så håller man i den här knuten här med tummen och pekfingret. Och tråden har man över två fingrar. Och så in i handen här, så att jag kan hålla i den med lill och ring. Sen får man också bestämma om man vill hålla virknålen som en penna. Eller som en sked eller något så. Jag tycker om att hålla den så här. Och så ska inte det sitta jättetajt här nu, utan det ska vara lite luftigt. Så sticker jag in undertråden. Häktar i här den med kroken. Ser ni att det häktar i där så att jag liksom får med mig den. Och så måste man vrida kroken neråt så. Annars får man inte med den igenom här. För man ska ha med kroken igenom och garnet också. Sen tar jag tag i den här sista maskan. Håller i den. Sticker in här igen. Du ser att det här garnet är inte så tajt. Det behöver inte vara det. Häktar i. Och ser ni nu, om jag vrider den här kroken uppåt så. Då tar det tvärstopp. Det funkar inte. Utan jag måste vrida den neråt. Och då vill den passera. Tar jag tag i den sista maskan igen. Sticker in här. Ser till att häkta i garnet så jag häktar i det ordentligt. Och så tar jag med mig garnet tillbaka ut genom luftmaskan. Tar jag tag här igen. Sticker in. Häktar i kroken. Ta med mig garnet tillbaka. Så. Nu har jag gjort 1, 2, 3, 4 luftmaskor. Är man vänsterhänt, då gör man så här. Då tar man kroken i vänster hand. Håller i den nedersta här. Lägger garnet över två. Sticker in. Häktar i med kroken. Ta med sig garnet tillbaka ut. Gör man en gång till. Håller i den sista. Det är det som är knepet. Sticker in. Hämtar garn. Och ta med mig det tillbaka igen. Ta tag i den sista. Sticker in. Och backar ut. Och ta med mig garnet. Så här gör man luftmaskor. Så vill jag att ni allihopa ska göra. Lycka till!